Ja, men då står vi här i IoT-labbet nu med Alexander från Amqvo. Jajamän. Ja, och ni har ju med massa roliga grejer här. Ja. Ja, du kanske kan berätta lite. Utrustningen här. Ja. Så vi har lite drönare med oss. Lite olika system. Så det är en DJI M300-plattform med en MSN Hovermap laserskanner som är för att flyga till exempel under jord i gruvor och tunnlar. Mm. Så den kan flyga autonomt och kartera. Mm. Och den som sitter här fram, var det? Precis, så det är själva payloaden då med laserskannen. Så den här snurrar under tiden man flyger och sen skapar ett punktmoln i realtid när man flyger 360 grader runt om. Okay. Och sen använder den det punktmolnet för att undvika hinder. Mm. Så att inte drönaren krockar med någonting. Sen har vi en Leicas BLK to Fly. Så det är en helt ny produkt. Så den här har vi ju betatestat nu. Så det är en drönare med en inbyggd laserskanner. Mm. Gjord för att automatiskt skanna byggnader och fasader och såna här saker. Men den här ser lite lättare ut då. Den går ju att lyfta. Precis. Med en hand. Så vad som är unikt med den här mot andra lasersystem är att den här väger väldigt lite. Så hela den här väger 2,6 kilo. Ja. Tittar man på de andra systemen så är vi uppe 8-10 kilo. Vilket gör att det är lättare att få tillstånd att flyga en sån här in i städer till exempel om man vill skanna en byggnad. Så det är en stor fördel med den här. Men om man flyger inne i byggnader, vad är det för tillstånd som behövs? Då behöver du inga tillstånd. Ja. Då kommer du bort från det regelverket. Ja. Så länge du är inomhus och inte åker ut. Då. Ja. Så gruvor och de här bitarna då är det egentligen betydligt enklare då med tillståndsbiten. Precis. Ja, precis. Ja. Så det blir väldigt mycket enklare. Ja. Sen här har vi en till M300 med en DJI L1 laserskanner. Så det är DJIs egna laserskanner som de har tillverkat. Mm. Så för utomhusflygningar, karteringar, skanningar, stora ytor. Väldigt effektivt och bra precision i dem. Mm. Och nu pratar om payload här nu i bägge de här fallen. Då är det lite moduler som man säger så passar till de här drönarna på. Precis. Ja. Så DJI har ju några egna sensorer. Så de har ju LiDAR. Här har vi en hybridsensor med en värmekamera, en 200 gånger zoomkamera, en vidvinkelkamera och en laseravståndsmätare. Mm. Så då kan man fördela med de här större maskinerna jämfört med de mindre att det är lätt att byta payloads beroende på vad man vill göra. Mm. Så de här kan vi lätt koppla bort och koppla på en annan sensor beroende på vad vi ska göra för någonting. Och de här stora drönarna här nu, det här är ingenting som en privatperson, om man säger, införskaffar om man inte är otroligt intresserad kanske. Precis, det är ju ganska dyra system. Ja. Så 100 000 uppåt ligger ett paket på ungefär. Ja. Så det är ingenting en privatperson köper egentligen. Ja. Det är ingenting för mindre företag i början heller, utan man börjar oftast med några av de här mindre, enklare maskinerna. Mm. Sen när man ser att man har jobb och täckning för det, då kanske man uppgraderar upp sig till någonting sånt här. Just det. Men vi har ju lite mindre maskiner också. Precis. Så tittar vi på, kan börja med den här vita. Så det här är en DJI Phantom 4 RTK. Framtagen för kartering. Skapa 3D-modeller, ortofoton. Mm. Så den här maskinen är väldigt populär bland kommunerna i Sverige. Mm. Så de flesta kommunerna har en sån här. Med integrerad kamera. Kalibrerad med RTK-uppkoppling som man kan koppla mot Swepos basstationer för att få hög noggrannhet. Okej. Okay. Och så den är baserad på fotogrammetri till skillnad från de här andra med laserskanner. Mm. Så där tar man ju multipla bilder och processar ihop det till ett underlag. Mm. Sen har vi en DJI Mavic 3. Så det här är DJIs allra senaste maskin som precis släpptes här. Ja, men jag vet, jag såg nyheterna. Precis. Så den helt ny. Men en del av Mavic-serien som är riktade mer mot till exempel privatpersoner. Mm. Så lite billigare. En sån här ligger på 24-25 000 plus moms ungefär.
Men det är mycket DJI här, så, och precis. En Leica där då, men mm. jag tänker bara, om vi tittar på drönarmarknaden som sådant då, är det liksom, leder de mycket av det här segmentet som det ser precis. Ut? Precis, DJI leder ju mycket av drönarmarknaden mm. och de har större delen av den kommersiella och drönarmarknaden mm. just på grund av att de har en stor massa olika typer av drönare, så det är lätt för ett företag eller personer gå in och köpa en DJI för olika ändamål. Så att du kan köpa en Mavic för foto och film till exempel. Mm. Sen kan du fortsätta med DJI-systemet om du vill gå in på kartering mm. eller laserskanning. När du tittar på andra drönartillverkare så har de inte den här bredden av olika typer av system. Mm. Sen är DJI-system väldigt pålitliga. Mm. Så att de funkar väldigt bra och det är väldigt få problem. Och det är stabila maskiner, så det är därför de är så populära. Mm. Nu är det ju en kinesisk tillverkare och så. Jag tänker det här med om du har någon input på den då. För det är en sån där fråga som ändå har dykt upp, om vi säger så, mm. i media där. Att man är osäker på vad datan tar vägen. Och precis. Och, så då. Och det är ju någonting DJI tar väldigt seriöst. Ja. Och så de går ut och som framförallt till M300-serien som riktar sig kanske mot blåljusverksamhet mm. med poliser, räddningstjänster och sånt där. Datasäkerheten är extra viktig. Mm. Så har de gått ut att det går att koppla bort den från internet så man inte kopplar upp uppdateringar och så den synkar aldrig någon flygloggar eller någonting mot någon server i Kina till mm. exempel. Så det är en viktig punkt hos DJI att verkligen få ut det att de inte samlar data från deras kunder. Mm. Och vi har ju någonting mer här som inte flyger. Precis. Ja. Där har vi då Boston Dynamics Spot. En markgående robot går på ben. Så den, och idag har vi en CPU payload på den. För processning av data. Så man kan koppla upp olika sensorer på den och sköta processer och sånt. För sensorerna på dataenheten här då. Och sen har vi en laserskanner från Leica. Så det är Leicas BLK ARC. Så en helt ny sensor. Så det finns inte. Den finns inte ute på marknaden. De börjar säljas nu. Men vi betatestar dem här. Mm. Och vad används det, om man säger så, en sån här robot till? Liksom, vad är ett liksom så, typical use case för en sån här? Och skicka in den i områden där du inte vill ha personal. Så mm. LKAB använder den till exempel i tunnlar. Mm. Där de kan gå och kolla in i områden och inspektera och mäta efter sprängningar och såna här saker. Kan använda det, koppla på laserskannare. Så du kan till exempel programmera den och gå och laserskanna byggnader. Mm. Så på kvällar och nätter och sånt när ingen är där och jobbar så kan man ha den här gående så den skannar byggnaden mm. och så kan man ha en färdig modell på morgonen dagen efter. Mm. Som, istället för att man har personal som går under arbetstid under tiden de jobbar och så är man i vägen och sådär. Så hur ser utvecklingen ut på den här? För denna har väl funnits i några år? Den har funnits lite drygt ett år på marknaden. Ja. Sen den börjar säljas kommersiellt. Sen har de ju varit som under utveckling i många år. I över 10 år så har de Boston Dynamics utvecklat sådana här typer av robotar. Sen blev det här då den kommersiella produkten som kom ut på marknaden. Ja. Så utvecklingen går ju väldigt fort framåt. Det är ju med allt från batteriteknik till och sen att olika typer av sensorer man kan sätta på den för att den ska kunna göra någon nytta. Mm. Så om roboten kommer själv så kan den gå runt och inte göra så mycket mer. Den har ju interna sensorer 360 grader runt om, men de är svartvita. Så för att få någon mer nytta av så behöver man egentligen sätta på en kamera eller en scanner eller en arm till exempel. Så man kan öppna dörrar eller fotografera och inspektera det man vill titta på. Men de här, som i det utförandet där nu då är den inte autonom utan den behöver styras då? Så vi kan ju styra den nu. Ja. Vi kan även programmera den så att vi kan spela in en rutt. Så vi kan styra den en gång och gå en rutt. Sen kan man spela upp den där rutten upprepande gånger. Så att det kommer den som den är. Sen med Leicas scanner här så kan vi använda till exempel en befintlig ritning eller en 3D-modell och rita ut en rutt som den går då efter. Mm.
Så det börjar ta steget lite längre att nu kan vi skicka in den i kända miljöer, relativt kända miljöer, så att om man har något form av underlag, en gammal ritning. Mm. Men att man inte får gå in där så kan man använda den gamla ritningen, programmera en rutt, skicka in spot och få en uppdaterad modell eller ritning på hur det ser ut idag. Ja. Det finns ju andra om man säger så, modeller som dyka upp som ser tillverkare väldigt snarlika ut, om man säger så. Precis. Ja. Så det är ju så, konceptet att använda en robot som går på ben har ju blivit väldigt populärt nu när Boston Dynamics har kommit ut med den här. Mm. Så att andra försöker ju återskapa det också. Mm. Och det är just för att använda robotar på hjul blir oftast problem när man vill stoppa in den i en miljö som är anpassad för människor. Mm. Där du har till exempel trappor, hinder. Så robotar på hjul har ju problem att ta sig fram då. Mm. Eller robotar på band, så att de har svårt med till exempel trappor. Medan en robot på ben kan lätt gå upp för trappor och flytta sig runt mer. Bättre i en miljö som är anpassad för människor. Ja, precis. Den går ju lite mer som en hund, ja. Eller som en människa. Och den här klarar ju trappor också, det har vi ju, precis. Har vi ju sett. Sådär. Ja, precis. Nej, men jag tror vi... Tack så mycket, Alexander. Ja, tack själv. Kul att få vara här.